Jag ska käka musli efter torsdag då. Invigning imorgon klockan 10 och inte läppa i halvtimme. Ligger på 78 nu. Så då här får jag käka ingenting. Sen då får jag hålla magen frisk. Och kaffe. 78 i alla fall, så jag kommer att försöka slippa basta till invigning imorgon. Man kan ju ligga på 78 i kväll innan jag går in med sista passet. Min nya dryck. Det är precis som jag har ätit, som jag åt igår. Det är det jag kommer att checka idag. Det här, sen är det soppa, sen är det fisk. Sen är det träning, lugnt tempo, bara svettas med kläder. Och sitta 25 minuter, sen är det klart. Det är lugnt idag. Det var jobbigt. De vet att alla fighters måste hålla på och träna och banta och hålla på den sista dagen. Så försöker göra att de ska göra så mycket. Så det är så schemat ser ut idag. Det blir större del. Ja, men du vet ju, som man försöker. Jag var ju faktiskt i turbulens. Varje gång jag kommer in, folk brukar komma in. Jag vet inte, det är bara för att de vet att jag ska möta Thiago. Jag får tacka Thiago för det. Jag kanske känner mig som en rockstar. Men som sagt, det tar på kraften. Så jag försöker ju, än så länge jag har tackat nej till alla intervjuer faktiskt. Jag har bara fotat med fans. Tack, man. I think it's gonna be a great fight. Yeah. Good luck. Du måste bli lös av den här. Jag stänger honom. Pabbi, bara ta Tänker vi på vikten bakre benet, ner vikten över, haka ner den, garden upp hela tiden, här vilar du. Okej, okay. Bredda stansen. Det kommer för långt ut. Där ja, där! Vilket pass för dagen är det här? Andra. Tre korta pass. Per dag? Ja, nu, den här idag. Jag får ner vikten och får upp rörligheten. Och det är inte bara för stilla sittande. För lång tid emellan. Men det var nog tre gånger då. Gorten ner bara till en halvtimme max. Pass. Nu ligger vi ännu kortare. Ja. Sista dagen här. Igår var 30. Nu ligger vi i 15 minuter. Så bara kvalitet. 15 minuters pass? 15 minuter, tre gånger. På lördag, hur blir det då? Bara lite rörelse på morgonen. Alltså lite rörelse, väcka kroppen, inget specifikt träningspass, men det kommer ta sig upp, men det kommer vara lång och bra uppvärmning också. Just det, och böj benen pappi, du har för raka ben, böj benen, kom igen. Svikta i knäna här, just det, precis. Benen ska böjas och sätter press, där är bra position, där är bra. Trycket måste komma härifrån hela tiden. Så att du inte hänger på honom, utan här. Så, precis som Thomas säger också, in med höften. Tryck in där. Tryck in med höften och benen. Var med. För att när du får raka ben, då hamnar du här framme. Okay. Den så kan man röra sig mycket bättre. Du kan inte stänga honom. Så att du måste mer in. Så tryck in med kroppen där. Är du med? Det är det så. Framförallt när du är mot. Ja, precis. Så du kommer in och stänger honom. Så tryck med kroppen, inte med armarna. Det är det. Backa. Känner du att det blir bättre och bättre nu för varje dag eller med formen?
Absolut, det är bara höjs hela tiden. Jag ser att jag tänker att man äter inte ordentligt. Jag försöker alltid se om det förslår. Och när du fått käka på fredag, sen lär kännas mycket bättre på lördagen. Ja, när jag ska köpa käk mot honom starkt, det här har varit ganska bra. Sprang i morse. Så man håller sig igång. Så måste jag ta upp en vin också. Ganska lugnt tempo. Men om man jämför när för typ några veckor sedan när du körde riktig hård träning, så känns kroppen mycket lättare nu, eller? Ja, man känner av själva slitage, att det finns kvar, men det är på rätt väg liksom. Lysande, helt lysande. 80 blankt med kallingar, sätter jag. 79,8.